Ja, vad ser man en sån här härlig onsdag morgon i Falafel City, va? Klarblå himmel. En nytvättad Beamer. Och så snöar det. Eller har snöat i alla fall. Ja, det är fantastiskt. Här går jag en onsdag morgon som sagt. Ska ner till playan. Men jag tänkte nu stannar jag en bit ner och går här och gör den här videon istället. För jag kom på att jag hade en del jag ville få ur mig idag. Som ni såg här på introt så är det ju en live på gång på torsdag 18.00. Som vanligt. Alltid när jag kan i alla fall. Och på torsdag har jag med mig Lennart Mattikainen och Öystein och Håkan. Jag vet inte om Vidén kommer att kunna vara med på torsdag den här veckan heller på grund av hans flytt. Men jag får svar i alla fall idag tror jag. Så vet vi mer om det sen. Hur som helst, en fantastisk morgon. Det är sällan det är snö i Malmö och det är sällan det inte är blöt snö. Så här nere är det just nu. Jag skulle tro att det är 0 grader. Det här kommer ju säkert att ta bort idag, men en skön promenad. Våren är på gång. Så en liten sån här vad ska vi säga, snöig dag med sol och härligt. Det är precis den typen av vinter jag gillar. Så Stig Lennart och Stig Sven och Stig Christer och Stig Bengt och alla Stig som skriver till mig om vintrar i Norrland, vet du. Det här är precis lagom. En dag med riktigt isiga gator och lite knarrande under skorna. Det räcker väl. Sen ska ju sommaren komma och ta över. Här är fantastiska kåkar här nere. Det är ju bara minuter från när man bor ner här. Många gånger man har tänkt att man skulle vilja ha en kåk här nere. Men lika många gånger så hör man ju om folk som inte har råd att bo kvar. Och de är många som jobbar inom medicinindustrin eller har ärvt pengar eller vad ska vi säga, de är födda med guldsked i mun. Det är ju de som bor här nere. Det är mycket arv, de här kåkarna. Se här. Nej, jag tar inte den vägen, jag tar den här. Jag brukar ju köra den här vägen ner till ribban eftersom jag brukar börja gå där nere. Anna säger alltid till mig, varför går du inte hela vägen, du bor ju så nära. Ja, det kan man säga i och för sig, men jag brukar göra ärenden både innan och efter, så att då brukar det bli bra med bilen ner. Nu tog jag bilen bara en liten bit, för jag kände att jag hade tänkt åka till stranden med bilen, men sen, nej, det är så fint att gå här med de här kåkarna och prata med er lite. Jag har ju faktiskt lite att säga också, jag ska inte bara gå och svamla på gatan här, det ska ni inte tro. Det är viktiga grejer också till sina tittare. En grej är att jag nu har 6 prenumeranter kvar till 4000. Så tänkte om ni kunde hjälpa mig med det. Och bara dela till någon ni känner. Allihopa som ser det här. Och säga till den personen att även om ni inte tittar på alla avsnitt och kollar då och då. Men tryck ändå på prenumerera-knappen. Det är ändå gratis. Det kostar liksom ingenting. Sen vill jag också tacka dig som hjälpte kanalen igår med en, som man säger i Polen, ish. Tack för det, alltid välkommet. Nu de här tiderna är det extra välkommet, så att
alla som har och alla som tänker stötta kanalen framöver med en polsk ish. Ni vet att det är mycket tacksamt. Självklart. Men ja, vad var det jag skulle prata om då? Jo, det var en sak till om kanalen, ja. Det var någon som skrev att hej, jag tittar på dig och många andra kanaler, men inte på Jutanäve, för han lägger ut så mycket reklam. Jag vill ju säga det också att jag har inte sagt det till er på länge, men se gärna reklamen, se den om igen. Se alla mina avsnitt 10 gånger, även om ni inte vill det, så sätt på dem och låt dem rulla. Ja, det är skämt och allvar givetvis. Men du som skrev det, jag vill bara säga det att de som gör det här som ett jobb eller försöker bygga upp någonting som kan bli ett jobb eller ett bolag, i och med att den här plattformen är som den är och censurar allting så man blir gulad och inte blir grönad, då kommer det inga lover. Så det tar ju faktiskt mycket tid, som många har berättat. I mitt fall är det mest kvällar och helger som jag spelar in på. Och även dagtid när jag kan. Ofta på luncher eller så här, när man känner att man har tid att ta sin power walk. Det är då jag brukar göra de här grejerna. Samlar ihop det. Men sen ska man redigera det. Det ska klippas. I mitt fall så tittar jag igenom det. Oftast helt och hållet. Och det tar ju den tiden som ni ser. 2 gånger. Man kan säga 3 gånger. För att först gör jag det här. Sen lägger man in det i datorn. Sen när man lagt in det i datorn så lägger man det i programmet. Och sen när det ligger i programmet så tittar man på det. Och klipper och klistrar om man har sagt fel eller ångrat sig eller någonting annat. Och sen ska det fixas med intron och outron om man nu vill det, i mitt fall. Mångas andras fall. Och sen ska det läggas ut. Den tiden som ni ser ett avsnitt på 30 minuter. Det tar 3-4 timmar. Ja, nu är det lite blåsigt här, så jag kommer att vänta och spela in resten tills jag kommer ner i lä och tills jag kommer tillbaka hit och går tillbaka mot bilen, för annars blir det för mycket sånt här background noise som ni hör. Här är ju Kalle Zetterbergs kåk, alltså Zlatan, som köpte det här av en annan familj och renoverade den. Den var gul innan, tror jag. Gjorde den till svart och gråvit. Byggde ett garage under till alla sina bilar. Kalle Zetterberg är Miff Redox. Grattis, tack för att ni vann igår. Ni ser till att vi kommer att vara i toppform nu inför kvalet här. Bäst av 7 att inte åka ur SHL, alltså elitserien i hockey. Förmodligen mot Brynäs. Kan även bli HV igen. Det skulle vara stor katastrof för Malmö som stad och Malmö Arena om Miff åker ur faktiskt. Men å andra sidan, man kan vara glad för att möta AIK och Djurgården någon gång också. Okej, vi ses snart igen. Ska jag berätta lite om Trump och USA och January 6 och Tucker Carlson och Hannity och Laura Ingraham och allt vad de här dårarna inom demokraterna gör i USA, som även påverkar oss här. Och så lite om Nord Stream. Så vi ses snart igen. Hejsan svejsan. Som sagt, då fortsätter vi då. Se om det går. Tror tyvärr att det kommer blåsa för mycket när jag kommer upp mot playan, så då fortsätter jag som jag sa på hemvägen när jag kommer tillbaka in bland husen då. Men det här blir för halt att gå upp nu. Jag har alla dojer på mig också, det är inte bra. I alla fall, Tucker Carlson har ju fått de här banden. All video, tusentals timmar från det som kallas för Insurrection January 6 då, som Nancy Pelosi, före detta Speaker of the House, demokrat. Jag vill kalla henne för hemska ord, men jag ska undvika det här nu. Chuck Schumer, Jerry Nadler, Shifty Shift, de här riktiga lögnarna, de här riktigt hemska människorna inom det demokratiska partiet som ljuger och ljuger och ljuger. Och jag kan inte förstå hur de kan leva med sig själv. Nu har alltså Tucker Carlson gått ut och bevisat, tack vare att den nya republikanska Speaker of the House då har gett klartecken att de här banden, de här videorna, ska visas för allmänheten. De ska förstå att i över 2 år har de här demokraterna i kommittén, den 6 januari-kommittén som de kallar den, de har ljugit och ljugit och ljugit tillsammans med 2
Trump-hatande republikaner, det vill säga Kinzinger heter han, va? Han som gråter och bölar hela tiden. Och då Liz Cheney, Dick Cheneys dotter, som är en fruktansvärt människa som borde sitta i fängelse. Alla de här borde sitta i fängelse. I senaten igår så står Chuck Schumer och säger att det är fruktansvärt att Fox News och Tucker Carlson får lov att visa det här för allmänheten. Alltså, det är fruktansvärt att sanningen får komma fram. Ni hör ju själv hur det låter. Han uppmanar Robert Murdoch, ägaren till Fox News, att censurera Tucker Carlson och förbjuda han att visa mer. Men han gjorde det igår i alla fall. Så både den sjätte och den sjunde och idag den åttonde. Jag vet inte hur många dagar, men han kommer fortsätta visa sanningen. Sanningen är att FBI, polisen, Nancy Pelosi och alla de här demokraterna hade stageat det här. Det här var riggat och uppgjort. Att när de visste, givetvis visste de, för de har sett alla Trumps rallyn, att det kommer komma tusentals, kanske hundratusentals människor som skulle lyssna på Trumps rally, hans tal, den 6 januari 2021. Där han ville bemöta kritiken och hylla sina fans och sin MAGA-klan och säga det liksom att vi har blivit bestulna på valet. Jag uppmanar att gå och demonstrera utanför Kapitolium. Där nu då Nancy Pelosi och Vice President Mike Pence, som han var då, skulle certifiera då och verifiera, och alla ord man kan använda, att Biden skulle få bli president då. Och han menar på att det här är V-fusk, det här är riggat, jag vann. Aldrig någonsin har en president fått så många röster som han fick. 13 miljoner fler än 2016. Från 62 miljoner röster till nästan 75 miljoner röster. Och då ska alltså en gubbe som är dement, som ingen gillar, ha fått 80 miljoner röster genom att sitta i en källare och inte ens vara ute och kampanja. Ja, men vem som helst kan ju tro på det. Men jag behöver inte tro på det, och många andra behöver inte tro på det om man inte vill. Så att så låg läget. Och de här människorna gick där och demonstrerade. De gick till Kapitolium. Och det är bevisat att Trump mässade och ringde och mejlade till Pelosi, Chuck Schumer och många andra, borgmästaren och flera andra, som är ytterst ansvariga för att få in det jag kallar militärpolis. Det är sån här guards, vad heter det för någonting? Ja, ni vet. Det kommer demensen nu. Ni vet vad jag menar. Det spelar ingen roll. Vi kan kalla det militärpolis. Jag brukar säga det också. National Guard tror jag det heter. Ja, han ringde. De gjorde det från Vita huset och sa: ni måste fixa så att det kommer ett par tusen National Guards och hjälper polisen. För det kommer komma så mycket folk, och man vet ju inte vad som kommer att hända. Jo, men de visste vad som kommer att hända. För de hade riggat den här personen, jag har glömt hans namn nu. Men det kommer där, jag ska lägga länkar här nere till vad jag hittar om det här. Där är flera program som tar upp detta. Jag lägger några länkar där nere så kan ni se de här videoslingorna själv om ni inte har sett dem. Man ser alltså framförallt den här killen som fick 4 års fängelse. Ingen rättegång, han har ingen borgen. Han bara sitter i häkte liksom. Och kommer att få sitta där så länge inte Trump är president och benåda honom troligtvis. Och hundratals andra som bara ska bedömas eller dömas för trespassing. Alltså olaga intrång och lite annat, några tusen dollar i böter. Man ser hur polisen guidar den här, som de kallar för QAnon-indianen då typ. Och ja, polisen öppnar dörrar och han tyckte det var coolt att vara där. Och han fotade och tog selfies och polisen öppnar dörren till allt och alla. Det var mer eller mindre det som hände. Inte mycket annat alls. Och visst så var där x antal. Säkert även MAGA-folk. Säkert även Trump-fans. Det säger jag inte. Så naiv inte ens jag. Men de flesta som begick brottsligheter där inne, som slog sönder rutor, som så att säga gjorde inbrott och var våldsamma, det var affittemafolk, bengalomafiafolk, riggade och placerade av FBI och Trump-hatande demokrater. Och nu när man ser det, nu när man ser videobanden, att det är sant att vissa saker som man såg utifrån ser man. Vissa saker som man ser inifrån ser man. Men vem blev mördad där inne? Jo, en kvinna. En republikansk kvinna. En Trump-anhängare som har varit med i militären. Härligt, de har tagit fram flotten där. Och trapporna till bryggorna. Och där är också de nya träflottarna. Det betyder att våren är här. De planerar sommar på playan.
Ribban Beach, Ribbesborgsstigen. Men inte idag. Inte idag, inte idag. Nej. Det kan vi göra. Jo, och så säger de då att 5 poliser dödades, vilket var helt lögn. Så säger de att en polis, han dog. Han blev slagen i huvudet med en sån här fire extinguisher. En sån här, vad heter det för något? Vad är de här röda heter som man släcker eld med i Sverige? En brandsläcker helt enkelt. Och här är ju nästan som man tror att man är i Åre. Hade jag varit en decimeter lång, hade jag hoppat där. Härligt. Okej. Mm. Men det visade sig att han levde. Så Tucker Carlson visar, titta där går han. De sa att han blev ihjälslagen den och den, det och det klockslaget, den och den tiden. Men han går ju där, fullt frisk och gör grejer där inne i huvudgången i Kapitolium. Han dog senare tydligen av en hjärtinfarkt av dåligt hjärta eller stress eller vad som helst. Han dog inte överhuvudtaget i samband med det här. Dessutom, jag ser att jag inte har så mycket batteri kvar så jag kommer att troligtvis göra klart det här sen när jag kommer till bilen. Men i alla fall, jag kör ett tag till. Sen säger de att den här mannen som jag glömt namnet på, som var en del av FBI, som är en Trump-hatande demokrat, han står där med maggakläder och vrålar och skriker, nu går vi in, nu ska vi vara inbrott och det och det. Ni vet, det är fängelse om man ljuger inför kongressen när man blir förhörd. Och han säger vid det enda förhöret som vi gjort med honom att ja, jag gick därifrån, jag gick hem då och då, exakt vid den tiden gick jag. Men nu visar ju Tucker att han står där och uppmanar folk att gå in och vara våldsamma och ta tillbaks landet och verkligen göra en insurrection, en statskupp alltså. För det första var den inte väpnad, vet du vad Nancy Pelosi och Chuck Schumer säger? Ja, de gick där med såna här pålar som man håller flaggorna, de här stora långa Trump-flaggorna med. Ja, det är vapen, men inte det insurrection betyder. En väpnad kupp ska vara med riktiga vapen som pistoler, knivare, kulsprutor etc. Så de bara ljuger och ljuger och ljuger. Så ser man han där, ett klockslag, långt senare än vad han säger att han gick hem. Det är fängelse på det, men de struntar i att förhöra honom. Alla de här poliserna som blir intervjuade av Tucker, Hannity, Laura Ingraham och som Steve Turley och många andra, Ben Shapiro, tar upp. Ingen av dem har blivit förhörda. De har till och med kontaktat den här kommissionen och bett dem att få bli förhörda. Det gick inte till som ni säger. Ni sitter och ljuger. Jag var den högsta polischefen. Jag har haft dem, han hade haft hand om, tror jag, 4 inaugurations. Alltså det måste vara då Biden, i det här fallet Trump, Obama och George W. Bush. De inaugurations då, kring 21 januari när man blir in, när man håller handen på Bibeln där och säger I will bla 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 bla, uphold the constitution och skydda folket och mina medborgare. Allt som Biden inte gör. Det som man har ljugit om hela tiden och bara förstör hela landet. De fick inte bli förhörda. Så sanningen fick inte lov att komma fram. Och nu, när sanningen kommer fram, nu när Tucker Carlson och andra visar exakt hur det gick till, då står Chuck Schumer och skriker och vrålar att censurera det här, snälla Fox News. Amerikanerna ska inte gå på de här lögnerna som Tucker Carlson ska spridas. Hur kan du ljuga för dina lying eyes? Va? Ska du inte tro på dina ljugande ögon? Titta här. Det går inte 250 människor på den här ängen här nu. På den här gräsmattan när folk solar och spelar fotboll på sommarna. Det går inte 250. Jo, det gör det visst, det säger Nancy Pelosi. Jo, det gör det visst, det säger Chuck Schumer. Det kommer 4 blåa bilar. Nej, det är bara en silverbil. De kan säga så, alltså sådana öppna lögner, förstår ni? Rakt av helt galet. Och ändå så står de för. Då måste det vara jag som har rätt. Att den bibliska historien om att det är Satan som styr den här världen med sina sataniska politiska system, där hela världen är vilseledd av den ursprungliga ormen, draken, Satan, djävulen som lurar Adam och Eva, som fortsätter att blåsa oss. Det måste vara det som är sanningen, för ingenting annat går ihop. Allt annat är sinnessjukt. Ja, nu börjar jag frysa om händerna lite också. Och jag har bara 3% batteri kvar. Så jag kör en breaky breaky, så pratar vi vidare sen. Hej face. Och lite vidkindad gås. Vad fan gör de om jag bara går rakt ut mot dem då?
Blir det en flygstorm då eller kommer de bara stå kvar? Ja, tror ni? Åh jävlar. Det kanske blir lift då, kan man säga. Rotate. V1, rotate. Ja, snacka kan de, men vet fan inte vad de säger. Men en sak är säker. Kommunikation har de. Och de hade kunnat attackera mig. Där de inte haft en chans, för fan. Ja, då är man på väg tillbaks till bilen. Det var en härlig promis faktiskt. Jag höll på att halka och slå ihjäl mig några gånger, men det gör ingenting. Jag tänkte jag skulle avsluta med några grejer. Se om batteriet håller, annars får jag fortsätta när jag kommer till bilen. Först och främst när det gäller Trump så är det patetiskt i mina ögon att folk fortsätter. Senast en tjej förra veckan jag träffade som hävdade hela tiden att Trump ljuger. Trump ljuger. Och då tog jag resultat som ett exempel. Vilket är viktigast? Om han har ljugit någon gång i sitt liv som alla säkert har gjort. Eller är det viktigaste resultatet för folket? Är man inte president för folket? Eller är man president för sig själv kanske? Ja, det tyckte inte jag i alla fall. Och då hann det inte gå mer än en vecka för att prata med henne. För den här January 6-tapesen kommer ut då via Tucker Carlson och Fox News. Och där ser man ju. Precis som Russia, Russia. Precis som Ukraine, Ukraine. Precis som the first perfect phone call. Precis som the second perfect phone call. Precis som allting om fake news och CNN och MSNBC och Washington Post och New York Times. Varenda grej har han haft rätt i. Och nu har han rätt i att det inte var en insurrection. Och att han bad om militärpolis. Och att han bad Pelosi också om mer poliser och mer skydd rent generellt. Varje gång man kommer till den politiska diskussionen om Trump. Att han är emot the deep state. Att han är för vaccin. Ja, men att det ska vara frivilligt. Att ja, fråga på fråga på fråga helt enkelt. Så ser man att det är media som har fått folk att tro saker om Trump som inte är sanna. Och det är det tråkiga med den här saken. Men vi kan gå vidare väldigt kort bara innan jag ska komma in lite på kommentar om Palmemordet här. Ja, jag kan börja med egentligen också och köra. Jag kör det på slutet faktiskt. Jag tar bara en kortis här om Nord Stream. Jag ska säga att först så tror jag mer på teorierna, om man ska säga så, av Öystein och Håkan. Vad skulle man tro på att de går ut på svenska nyheter och säger att det är en grupp om 4-6 personer som har gjort den här sprängningen av Nord Stream pipesen. USA var inte inblandat och enligt nyheterna då så är det Sverige och Danmark som gör en utredning. Bland annat. Och det vill de att vi ska tro på, att det inte var Zelensky i Ukraina heller. De har ingen aning om det. Först skulle vi tro på att det var, precis som med Trump-grejerna. När en lögn inte funkar tar de en ny lögn. Först skulle vi tro på att det var Putin som hade sprängt sina egna pipes. Fast han bara kan stänga av kranen. Det var ju del 1. Del 2, nu ska vi tro på att det är 4-6 personer från Ukraina. Men som inte har medlat det till sin regering, till Zelensky. Och USA och ingen annan var inblandad. Alltså, det är därför jag säger till min kära morbror i Kalmar att du får ha vilken kritik du vill givetvis, och du får tycka att mycket knepigt och snurrigt, och det är bara att många personer och inklusive du, om jag säger så till min kära morbror, tänker ju inte ett steg längre. Poängen med våra kanaler, det är ju att gräva i det som våra vanliga mainstreammedier döljer. Det är det som är hela poängen. Det är därför vi granskar och kollar och checkar grejer som för många kan tyckas normala, men de är inte normala, för folk ljuger. Politikerna ljuger och media ljuger. Det är det som är hela poängen. Nu vet vi till stort sett att det var USA i samarbete med Sverige och Norge säkert och Ukraina som gjorde den här Nord Stream-grejen. Varför tror ni det är Sverige och Danmark och Norge och USA som tillsammans sitter på utredningen? För då kan de dölja det. Precis som polisen och Säpo har ansvaret för Palmemordet. För att de kunde dölja det.
Ja, då kör vi en avslutning här då. Det blir lite hattigt idag kanske, men det är så när man är ute och går, det händer grejer runt omkring. Så att, ja, som sagt, jag bytte ju till sommardäck i fredags. Och då kom snön. Det, man får inte köra med sommardäcktimpar när det är vinterväglag. Och framförallt inte utan bälte, far jag över. Fattar du inte det ens en gång? Ska vi se. ABS-bromsarna eller vad de kallas nu för tiden funkar skitbra. Vi gör en hel spin här. Oj, oj, oj. Ja, just det. Så gör vi. Oj, jävlar. Och så sätter vi på ASC igen. Trycker vi på här. Så vi inte har... Så vi har antispin helt enkelt. Ja, den funkar också. Allt funkar på den här bilen. Trots att den är gammal. Lysande, lysande. Ja, jag tänkte jag skulle hoppa på min kära morbror Kalmar en gång till. Han skriver en mail här. Det är intressant. Faktiskt, det är bra att du skriver, det är härliga kommentarer och frågor, men liksom igen, det är därför vi pratar om det här. Hade polisen gått upp och utrett allting hos damen på balkongen hade inte vi behövt prata om det. Hade polisen kollat alla möjligheter till silencer, alltså en sån här som gör att det låter mindre högt när man skjuter. En silencer, ja, ni ser ju själv, jag har bott för mycket i USA. Kommer inte heller ihåg vissa svenska ord. Det är ju löjligt. Nu ska vi se om hon vill gå här, tanten, eller inte. Titta på mig, överhuvudtaget hon bara går. Kanske vore bra med lite ögonkontakt, hör du. Ja, det är som Vedén säger, folk är i huvudet. Så är det bara. Sen är det ju också så att det har ju testskjutits Magnum 22-er. Man har diskuterat om det fanns folk bakom staketet ner mot tunnelbanan. JFK-teorier helt enkelt. Om det var folk som sköt inifrån byggbarackerna. Mattor har belyst alla belysningar och blixtrar och ljus och grejer där. Det finns ju en mängd saker som inte stämmer med det här. Kära morbror och andra som kritiserar och frågar. Det är ju därför vi tittar på det. Det finns oerhörda bevis som ju folk häpnar över. Det är bara att kolla i kommentarerna på Mattes program, Öystens program, Håkans program, mina program, Mattikainen, Vidén. Titta i kommentatorsfälten, ni som kritiserar. Läs vad andra säger. Skriv inte bara egna mejl och egna kommentarer. Titta på vad andra säger och kommenterar och se om ni kan få något uppvaknande av det. En annan sak är att om alla hade resonerat som du och kanske någon annan, Hälsa Östern och så vidare, att detta kommer aldrig att lösas, det kommer att ta för lång tid. Då ska man gå in och titta på till exempel ID, kanalen ID som har att göra med då mordutredningar, silent cases och sånt här. Mord som inte har blivit lösta på 10, 20, 30, 40, 50, 60. Nu senast stod ett mord som löstes efter 80 år. På grund av DNA och ett fotoalbum som ett barnbarns barn hade hittat. Så att säga det, att det inte går att lösa någonting, det är att ge upp. Och har man, som i vissa fall här, bevis på att det är samma poliser, samma Säpo-agenter som har mördat ens egen pappa och hans kollegor för makt och pengar som sköt Palme, ja, då vill man väl inte lägga det i en låda och glömma det om man vet att man har bevisen. Men även om du har de bevisen, vem lyssnar på dem? Inte mainstream media, inte vanlig tv och radio så kallat då, och heller inte polisen och Säpo givetvis. Nu säger inte vi, återigen, att organisationen, polisen och Säpo inblandade det här mordet med Palme. Men det är troligt att det är några människor som tillhör de här organisationerna som på fritt valt arbete har tyckt att den där gubben måste bort nu. Det räcker, vi kan inte ha en kvar. Så de löst det här. Att en ensam vettvilling går omkring med en Magnum på gatan utan att veta exakt vart Palme ska gå, vart han ska svänga, vart han ska gå över övergångsstället, är helt uteslutet i de flesta vettiga människors ögon. Sen håller jag heller inte med om att 30 sekunder var en dålig dokumentär. Att varför fokusera på de sekunderna, bara 30 sekunder? Ja, det var ju det de gjorde. De visar ju på tidsproblem. Och det är det Matte tar upp. Han tar inte upp 30 sekunder. Matte tar upp flera timmar av problem. Så att
Istället för att kritisera, kom med en lösning själv. Om du inte tror på att man bör granska eller leta upp vidare artiklar, saker, klockor, tid, registreringsnummer, vittnen, förhör, radioprogram, tv-program och annat. Det är ett sätt att, dels är det här sättet som jag sa innan, att det här är en spännande deckare som aldrig verkar ta slut. Då är det ju sant att man inte hittar den. Men man hittar ju ingenting om man inte kan leta. Jag vet ju folk som tror att Bibeln är en sagobok. Varför det? För att de har inte letat, de har inte ens läst Bibeln. De har inte studerat och tagit reda på vad Bibeln verkligen är. När skrevs den? Av vem skrevs den? Och vad är nyttigt i den som är bättre än det vi lär oss i skolor och enligt vår lagbok och annat idag? Ja, det ska jag berätta om en annan gång. Det har jag sagt flera gånger. Men nu räcker det med svammel för idag. Och det är också en kritik jag då kan ge till folk som säger att jag ska tåla kritik. Det är inte många, men de som inte förstår vad skillnaden är på kritik och andra ord som vissa också försöker säga till mig. Men då kan jag kritisera tillbaka. Starta en egen kanal. Gör ett eget avsnitt. Gör egna program. Spela in, redigera. Och så promenerar ni. Och så sitter ni i bilar. Och så framför kameran, i lägenheten, på ett kontor, var som helst. Och så pratar ni om vad ni tror om vad som helst. Era saker, er tro på vad som helst. Och så ska ni se hur lätt det är till att börja med. Och sen är det ju faktiskt så här också. Det är inte så lätt att prata in i en kamera och säga varenda ord rätt. Och de som då inte har redigeringsprogram, ja, då blir det väldigt hackigt. Det kan bli rakt upp och ner felläsning och felsägning. Men det är för att man har en kamera framför sig och man vill få fram någonting på så kort tid som möjligt. Så att, nu är jag snart uppe i 4000 prenumeranter. Jag behöver några till. Det är skandal, det är YouTubes fel. Jag borde haft 40-50 000 för länge sedan. Det är pinsamt löjligt det här. Men återigen, jag tackar alla er som prenumererar. Och återigen, om så bara några få ord. Glöm inte att tumma upp. Glöm inte att dela och prenumerera. Även om ni inte följer varje avsnitt. Även om ni ser mig via matte eller via någon annan. Så tryck på prenumerera-knappen. Det kostar ingenting. Men det ger mig bättre möjligheter och att få bättre stöd av YouTube i framtiden. Så är det. Peace, love and understanding. Såklart.